Hej på er och välkomna till den videon, eller den serien som ni har efterfrågat så mycket. Och det är ju min årliga kalenderöppnarserie som jag har nu gjort i, jag vet inte, är detta tredje året kanske? Jag tror det. Det har ju verkligen blivit en tradition på min kanal att jag varje år sätter mig och öppnar lite kalendrar med er och ser helt enkelt, är de värda eller inte? Men en liten twist för det här året är att jag kommer endast köpa såna kalendrar som jag själv är intresserad av, från märken som jag vill ha ifrån, gillar genuint och så vidare. För jag tycker liksom inte att det blir rimligt för mig att springa runt och köpa kalendrar bara för att öppna för videos skull. För att jag vill ändå tänka på liksom vad jag spenderar pengar på och inte. Så jag kommer öppna kalendrar, men inte alla möjliga om man säger så, utan de som jag själv är intresserad av. Lite så tänker jag. För att tänka lite hållbart också. Men vi ska börja årets kalenderserie med att öppna min, alltså det måste vara storfavoriten, The Body Shop. Jag älskar The Body Shop, jag har handlat därifrån sedan jag var, alltså jag vet inte, 12 år kanske. Jag tycker genuint att deras produkter är så himla bra. Och därför tycker jag verkligen att de här kalendrarna är så himla värda. Och det här är ju den största av deras kalendrar, för de har ju 3 stycken varianter. Så att är ni sugna på att liksom köpa en kalender från The Body Shop, så behöver ni inte köpa den största. Utan de har ju en som kostar 545 kronor, en som kostar 945 och sen den här som kostar 1395. Så oavsett vilken av kalenderna man köper så är det jättebra produkter. För just den här, den största då, så är innehållet värt 3130 kronor. Och det är väldigt mycket, alltså såhär, hudvårdsprodukter, kroppsprodukter och sådär, för det är ju det The Body Shop är. Och då har jag liksom produkter för hela året, med liksom shower gels och allt sånt här, och body butters och sånt. När nästa år kommer köper jag en ny, fyller på lagret, använder upp det nästa år. Så att nu, alltså jag har verkligen ingenting kvar och jag behöver nya produkter. Så att det här faller ju perfekt, jag är så redo. Jag har som vanligt med mig en sax för att bända ut produkter, för det vet vi är lite knepigt då och då. Så ja, eller det kanske inte behövs, för det är för 17 lådor, då var det ingenting. Då sätter vi igång helt enkelt. Nu ska vi hitta första, det gjorde jag på en gång. Okej, jag behöver faktiskt saxen för att pilla ut de här. Det är inte helt lätt. Alltså pappa, första för i år. Vi börjar bra. Detta är en moisture cream, all skin types, vitamin E. Som sagt, alltså The Body Shop hudvårdsprodukter är så himla bra. Den här är verkligen den serien som är väldigt återfuktande. Så kul, jag vill att prova den här. With raspberry and seed oil. Nice. Det höll Alfons med om. Tvåan har vi ända här borta. Det här är något stort. Okej, vi har en shower gel, det här i mangosmaken, alltså de luktar ju verkligen helt himla magiskt. Jag har faktiskt mangoglass i kylen just nu, så att jag gillar verkligen mango just nu. Och jag behöver som sagt nya shower gels för att I'm out. Nu tar vi trean. Är det spännande Alfons att titta och titta på? Läppbalsam, det behöver jag fylla på, för att alltså jag har ju återigen, alltså jag har tagit slut på så mycket produkter. Jag är så stolt av mig själv att jag gör det. Och detta är också mango. Jag älskar verkligen såna här förpackningar. Jag har en gammal ögonkräm som är en liten glasförpackning som jag har återanvänt och har nu vaselin i. Tar man slut på de här, man kan använda dem till massa annat nice. Fyran. Okej. Jag har förresten tappat båda mina tumnaglar. Snyggt. Och handkräm. Pink grapefruit handkräm. De här brukar jag faktiskt ge till min mamma, för att hon är verkligen handkrämsfanatiker. Hon älskar handkrämer, så att jag använder dem inte lika ofta, så att min mamma kommer bli glad över dem. Och här har vi en stor produkt. Banana Truly Nourishing Shampoo. Jag minns inte om det var typ i förra sån här kalenderöppning, då fick jag en hårmask från den här banana-serien. Och jag tyckte verkligen att den var helt magisk. Så det ska bli skitkul att ha det här schampot och testa det. Sexan. Och
en sheet mask. Jag älskar verkligen sheet masks. Jag har liksom en liten bytta i badrummet där jag har alla mina sheet masks som man bara kan ta en, sätta på kvällen eller så. Och detta är från deras vitamin E-serie. Hydrated, softer and smoother. Allt jag begär i livet, helt enkelt. Sjuan. Jävlar, det här rullar på väldigt bra. Jag är bara så ivrig. Ja, det här är ju någonting som man får i de här kläderna som jag liksom inte tycker är jättekul. Och detta är en... Nej, men vänta, det här var faktiskt bra. Jag trodde faktiskt att det var en foundation borste. Men det är inte, för det är en facial mask brush. Så att det är en borste att applicera masker med. Och såna här, alltså jag använder dem så mycket. Älskar jag såna här borstar. Så att den här var faktiskt bra, jag tar tillbaka det jag höll på att säga. Här har vi något tungt. Med liksom den största kalendern så brukar man få mycket full-size produkter. Och det tycker jag är väldigt nice, för jag gillar ju genuint märket så mycket. Så att jag blir väldigt glad över att få full-size produkter. Men är man den som vill prova på lite produkter, då behöver man ju inte just den här kalendern. För att man får ju väldigt mycket full-size. Den här masken, alltså jag har så många av den här. Och detta är deras Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Och den här kanske ni känner igen. Alltså den är helt magisk. Den rengör verkligen huden på djupet. Nian. Alltså ser ni liksom hur bra jag matchar kalendern eller? Alltså jag tänkte till där och tog med ögonskuggan. Nu ska vi se vad det här är. Åh! Banana conditioner. Så nu har jag både shampoo och balsam. Som sagt, älskar den här serien. Den masken alltså. Jag behöver den igen, ärligt talat. Den var helt otrolig. För ofta är det typ så här med hårmasker att man använder någon som man har köpt typ på ICA eller någonting. Det verkar bra när man applicerar den i duschen. Sen så märker man ingen skillnad efter liksom. Den här så är det liksom, man märker skillnaden efter. Det här är säkert typ någon läppprodukt eller någonting, tror jag. Nej? En mascara! Alltså jag vill ju verkligen prova mer av The Body Shops smink, men det har jag aldrig blivit av. Men detta är faktiskt en mascara som heter Happy Go Lash. Jo, förresten, och det som är så himla bra med The Body Shop är att de är cruelty free. Jag tror att de är veganska. Så det är jättebra, de testar liksom inte på djur. Nu håller Anfos på att äta där borta. Vi går in på 11 så länge. Nu ska vi se vad det här är. Intense Awakening Mask. Nicaragua Coffee. Åh, detta kanske är typ en test på en mask från de här. Jag tror det. Åh, luktar gott. De här är riktigt bra. Detta är en face mist. Och det här är deras vitamin C face mist. De har ju flera olika. Och den här är för energizing. Dull, tired, grumpy skin. Och den här är perfekt liksom att lägga i kylen. Så kan man få liksom en kall uppfräschning. 13. Här har vi en full size. Jag hoppas på att jag får en sminkborttagning. För att det är verkligen min absoluta favorit sminkborttagning. Det här är en shower gel i pink grapefruit. 14. Oj. Här har vi en läppprodukt. Detta är en matte liquid lipstick. En fin färg i alla fall. Det är typ en sån färg som jag gillar. Lite så här rosa lila typ. 15. Stella, ge mig en sweet borttagning. Alltså jag har inget badkar. Alltså det är verkligen typ det jag önskar mig i mitt liv. Ett badkar. Men detta är deras Berry Bath Blend. Hydrating Bath Foam. With Raspberry Seed Oil, Beetroot and Bilberry Extract. Alltså det här ser ut som en smoothie. Okej, jag vet inte om jag vågar lukta på den här för att jag kommer vilja dricka det. Nej men alltså det luktar verkligen som en smoothie. Alltså det luktar så gott. Wow. Nej men Carl, nu behöver vi ett badkar. Eller så får jag köpa ett sånt typ ihopfällbart. 16. Åh, alltså sånt här behöver jag faktiskt. Jag var inte en stor fan av det tidigare, men alltså det här är det bästa någonsin. När jag har alltså ansiktsmasker och sånt där, jag får bort allt hår. Så att jag är faktiskt glad över den för en gångs skull. För det, jag har inte tyckt det varit kul att få såna här masker i tidigare år. Men, eller nej inte masker, hårband. Men nu gillar jag dem. Jag märker nu att jag har gått lite i fel ordning, men det brukar hända. Vi tar 17. Eller har jag gjort det?
Jag tror det. Ja, jag vet inte. Skitsamma, vi kommer ändå öppna allting. Detta är från deras vitamin E-serie Gentle Facial Wash. Jag älskar att testa så här facial washes och sånt där. 18. En till lip butter i strawberry. Alltså jag har ju märkt att jag är faktiskt väldigt svag för jordgubbsdoft. Alltså det luktar helt otroligt, rent ut sagt. Så det här är skitnice. Nu har vi inte många kvar. Jag blev ledsen igår för fort det här. Så man blir lite så här addicted. Alltså jag måste öppna mera. Okej. Okay. Åh, vad är det här? Är det en mask? Snälla. Nej, det kanske är en body butter. Åh. Alltså snälla, alltså den här serien är verkligen helt otrolig. Jag fick förra året en body lotion från deras Almond Milk and Honey-serie. Och det här är ett body butter. Men alltså den där body lotion, alltså det är nog min absoluta favorit body lotion. Och jag har aldrig riktigt haft en favorit för att jag inte märkt skillnad. Alltså den där, jag saknar den. Och det här är då ett body butter från den serien. 20. Yes, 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 yes. Alltså jag fick den. Den här, mina vänner. Alltså letar ni efter en bra sminkborttagning, då är det The Body Shop's Camomile Gentle Eye Makeup Remover. Alltså den här, den är så himla himla bra. Highly, highly recommend. En till mask. Alltså åh, detta är vitamin C Glow Sheet Mask. Hydrating, awakening and healthier. Också det jag behöver i mitt liv. Jag har verkligen blivit en unna mig människa. Unna mig en nice dusch och liksom smörja in mig med allt jag har, liksom body butters, olika krämer, whatever, i ansiktet, göra hårmasker, alltså ansiktsmasker, alltså jag älskar sånt där. Åh, det här visste inte jag. Som ni såg, den här Himalayan Charcoal, den finns nu också i en Purifying Clay Wash. Så att det är liksom en ansiktsrengöring, det visste inte jag. Alltså charcoal är så bra för att rengöra huden på djupet, det säger jag bara. 23. Nu har vi bara 3 kvar. Okej, okay, den här. Det här kommer min mamma älska. En stor size av almond handkräm. 24. Ja, de här är också skitbra. Detta är en body yoghurt. Så att det är typ en lite lättare konsistens än body butter. Lite typ så här wiggly. Så här, lite som typ en gel, inte gel, vad heter det? Whatever. Men detta är i alla fall British Rose. De här är jättebra. Efter man rakat sig, man får lenare ben än, jag vet inte vad. Och nu den sista då. Detta är, alltså den här. Ni märker ju, alltså jag är så i extas. Detta är deras Drops of Youth. Vad heter det? Youth Concentrate. Det står helps protect skin daily against indoor and outdoor pollution. Så det är väl typ som ett serum, skulle jag säga. Jag har den här redan. Och jag älskar den. Den är så nice. Den här. Och nu, alltså mina ben. Aj, jag har tappat känslan i mina ben alldeles talat. Mina fötter. Jag måste sätta ner lite så att ni ser mig. Men hörni, det här var min första kalendervideo för det här året. Och alltså det här måste nog vara typ den bästa versionen som de har haft so far. Med produktmässigt liksom. Alltså jag är så nöjd med alla de här produkterna. Och det ska bli så kul att använda dem. Liksom ni märkte ju att varje grej jag öppnade var jag liksom i extas över. Så jag är verkligen hur nöjd som helst. Är du nöjd, Alfons? Ja, han är också nöjd. Då är vi nöjda allesammans, tror jag. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att trycka tummen upp och kommentera om ni tyckte om den. Och har ni inte prenumererat, ta jättegärna och gör det så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!